Så det är inga... Men hörni, apropå sång, alltså nu när du ändå är här, kan du inte sjunga lite? Ja, snälla Arja. Ja, det kan jag väl göra. Snälla. Ja, vad ska vi göra då? Om du sjunger med mig? Högt över den där hymnen som man kan utantill så man var liksom... Okej. Ja, okej. Let's do it. Let's do it. Okej, okay. Ni sjunger med. Musik! Okej. Men proffs i köket också, du är helt otrolig. Får du vara lite vin? Ja, lite grann, tack så. Man ska bada bastu. Jag ska sjunga lite till ikväll.